samma mjölken med Somalia. När man är nomader, när man håller sådär och så sätter man som mjölk själva i Somalia. Okej, mjölk? Ja, det blir lite nu den här de har gjort själva men det är inte så riktigt. Men det är samma sak som... Okej. Süt, develerden süt şey yaptıklarında saklamak için böyle bir... Daha önce ben de görmüştüm. Ama herhalde bir şişe var burada. Det finns en flaska i den oftast. Tabii, öyleymiş bu. Aynısını yapacağım, deneyeceğim evde. Och det finns 2 trumpor där nere. Trumpor som... Bir şey daha var. Pardon. Çekiyor da. Ha, biraz zoom out falan. Somaliska trumporna den där. Evet, bu da Somali davulları yapalım. Thank you very much. Tack så mycket. Thank you very much. Tack för hjälpen, våra Somalia. Thank you. Jätteskön, varm. Çok mütehassıs oldum. Çok teşekkür ederim. Hon tackar jättemycket. Det var jättesnällt av oss.